What is your name? Johnny. My name is Saraswati. Var är vi någonstans? Nu är vi i de dödas stad. Där präster av någon konstig anledning väljer att smörja in sig i de dödas aska. Och sen sätta sig och tigga pengar på foten. Vad heter stället då? Pashupatinat. Det är en försöker uttala det om du kan. Spännande blandning mellan kommersiellt och oerhört religiöst och deppigt. Folk får heller inte gråta när de ser sina älskare brinna upp i ett stort bål, utan de måste hålla sig till det. Och nu andas in en del aska senaste timmen. Inte jag. Men de syns där nere med det. Fan brinner här. Det är en kremering som precis har börjat. Det brukar alltid vara musik till också. Jag hörde burn baby burn. It's going burno. Och innan den så var den här Fire Water Burn med Bloodhound Gang. Och nummer tre var How Can We Sleep When Our Beds Are Burning. Ja. Det bästa att ta i hela den här dödligheten med en smula humor tycker jag. Käka lunch här i djungeln. Tvingas att ligga på marken. Gissa varför. Johnny tog ju såklart den enda stubben som fanns. Hämtad från skogs också vill säga. Så inte av turen. Tjena, tjena. Vi är på jakt efter tigrar. Som om du ser dem bakom mig så säg till. Vår guide sa att vi var tvungna att vara tysta här. Så att man kan höra om det kommer någon tiger. Och jag fick inte hänga mina röda kallingar på tork som jag tvättade igår. För kyligt. Så jävla mycket regler här i djungeln. Jag har alltid trott att det var bollar av gas som brann miljoners mil härifrån. Bumba, hittar du en gasboll? Du som kallar mig herr Gris. Var skar han sig? Ja, hon vill käka upp mig.
Jag ser vad som händer. Va? En bilen kära krymper faktiskt nu. Vår trion är till två. Jag känner vibrationer. Oh! För trollningarnas kväll. Här finns en djup romantisk atmosfär. Här bäddat för en skräll. Oh. Jag känner en doft av kärleken. Ingen tiger bakom mig då. Allt är lite läbbigt på sist. I'm the king of the swingers, oh, the jungle VIP. I reached the top and had to stop, and that's what's bothering me. I wanna be a man cub, stroll right into town, be just like the other men. I'm tired of monkeying around. Oh, ooby-doo, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you too. You'll see it's true, someone like me can learn to be like someone like you. Now don't try to kid me, man cub. I'll make a deal with you. What I desire is man's red fire to make my dream come true. Now give me the secret, man cub. Come on, clue me what to do. Give me the power of man's red fire so I can be like you. Oh, ooby-doo, I'm gonna be like you. Oh my god, I'm checking out for both of my old records. Jag tror inte man ser Nikon. Det är i alla fall en vild elefant där borta som man kan se med blotta ögat. Kanske kan se den i horisonten mitt emellan det gröna. Jag har nu tagit av skorna, packat ner våra grejer så bra vi kan, för att vi har fått syn på mördarelefanten Ronaldo. Passande namn kan man ju tycka, eller hur? Ja, bara en liten bit är Ronaldo i verkligheten, så vill man skriva på riktigt. Annars kommer man en liten lamslatt springande, det vill man inte. Vi ska i alla fall vara rädda, eller rädda. Ja, vi ska vara rädda också, vi ska bli rädda och kuta över floden ifall han kommer. Han har dödat en rätt många människor i sina dagar. Ja, det här är ingen porslinsvas som namnet kanske möjligtvis kan inte ge. Den här grabben. Är på riktigt. Är på riktigt. Är på riktigt. Vi måste falla in det filmen. Okej. Vart är vi någonstans? Exakt namn på ort eller by vet jag faktiskt inte, men vi är i Chitwan National Park. Ja, exakt. Vi avnjuter en segeröl. Vi har flytt från en människojagande elefant som heter Durbe. Jag trodde först att det var Ronaldo, men det var tydligen en ännu värre Durbe. Han har fått sitt namn efter en militär som han tydligen hade ihjäl för några år sedan. Och han, jag tror ni hör i bakgrunden,
Så att folk skriker och låter, det är för att försöka skrämma bort elefanten som nu är någonstans 1-2 kilometer härifrån. Någon form av nationallarm lyder. Och det är för att varna byar i närheten att Durbo och company på jakt efter människor och dyrigt. Det är vanligt som västerlänning att man ser på en elefant som så här lugnt och snällt djur som inte vill någon illa liksom. Framförallt inte människor. Men här är det liksom, ser man en elefant då är det fan, då slår man på stora larmet liksom. Och folk tänder eldar och försöker skrämma bort dem för att de är tydligen inte alls att leka med överhuvudtaget. Vårt välkommen till den här staden eller byn eller orten om säger. Var jag 3-4 eldar från lokalbefolkningen för att hålla bort elefanterna. Det var så vi såg att den här byn fanns i alla fall. Det var i Bäcksvart när vi kom från minisavannen där vi befann oss på. Vi satt ju här borta, kan det vara 3 kilometer bort kanske, någonting. Satt och letade tigrar. Och så först kom det en kungskobra som tydligen, om de biter den så dör man inom 2 minuter. Om man inte får sjukhushjälp. Men där vi var så var vi bra mycket mer än 2 minuter bort från det sjukhus i alla fall. Men så det var ju lite roligt. Först eller det var ju, då fick man ju pulsen lite. Sen när vi bara skulle knata hemåt då. Eller hemåt, men där vi är nu. Så på vägen dit så såg vi en elefant. Och vi, jag tror alla vi tre i alla fall tänkte, åh fan vad nice, vi går och kollar på den. Springa kapten. Exakt, men tror guiderna var ju tvärtom istället. Att det var våran ranger då, Raju, han med pinnen. Han började ringa till den här byn och varna dem och allting. Och efter ett tag så började man höra människoskrik. Jag trodde först att det var någon som hade råkat illa ut eller någonting. Mm. Men det är ju bara för att skrämma bort dem. Så han, Raju, hade liksom telefonkontakt med någon från byn som på något sätt skulle försöka lotsa oss in säkert. Och om vart annat så sprang vi och stannade och sprang och ja, jag vet inte. Det ska för oss vara att vi skulle ju dit oljudet kom ifrån och elefanten fanns. Där skulle vi även sova. Det var en smått konstig känsla att ta sig mot faran. Ja. För att hoppas på att det inte skulle se oss. Värdet nämnde också är väl att guider, att vi såg en black, eller säga King Cobra, är väldigt ovanligt. Vår guide Basso som har jobbat med det i 30 år har sett den typen av orm 6 gånger tidigare. Vi råkar andra dagen. Ja, tycker jag det. Ja. Blir det ingen tiger så blir det något kringlande istället. Det var ju också samma sak där. Vi först bara såhär, åh fan vad häftigt, ja vi tittar på den. Sen började helt plötsligt de så här rycker buskagen och stampar och göra väsenen för att ormen inte skulle komma nära. Men det sket ju ormen i och bara kom nära, så vi fick ju fly därifrån till slut. Och sen efteråt så säger de liksom, ja, blir biten så är det 2 minuter innan du dör. Kul. Vad fan är det någonstans? Imorgon är sista dagen i nationalparken nu då. Då har vi blivit nästan lovade att få se en tiger. Varför vi ska göra allt vi kan imorgon för att se tigern. Klottade fots vid det stället där de brukar vara. Sen tar jeepen till ett annat. Mm. Förhoppningsvis har vi lite tigerbilder med oss. Ja, så alltså, får vi inte se en kissemiss så blir vi lite besviken då. Även om vi har sett mycket annat idag. Till exempel en King Cobra. Ja. Han sa, Basso sa faktiskt att 90% av alla guider i Chitwan har inte sett en King Cobra. Och vi är. Så det är rätt ballt. Ja. Med ett par svennar. Klonka in en andra dagen. Now you might think it's ridiculous that me, a Gigantopithecus, would ever dream I'd like to team with the likes of human cub. But together we'd have powers, all the jungle's treasures ours. I got desire, you got the fire, but the dream I dream takes two. So, ooh, I wanna be like you, ooh.
I wanna use that flame just the same as you can do. Oh, how magnificent it would be, a gigantopithecus like me could learn to do like you humans do. Can't learn to be like someone like you. Jonny är kvar i Kathmandu. Vi har gått i ungefär en timme kanske. Vi är på ungefär 1900 meters höjd. Det är alltså det lägsta vi kommer vara på under de här dagarna. Och hur långt ska vi upp? Man kan typ över 4000 i alla fall. Ja, 4-3 ungefär. 4-3? Ja. Så det lär ju bli mer andfått än vad det är för tillfället, om man säger så. Ja. Så har vi en bärare med oss som är närmar sig pensionsåldern, skulle jag tro. Ja, jag ser honom där. Lider runt i foppatofflor med våra två ryggsäckar. Och det första vi såg han göra var att röka. Men han går först av alla, så han verkar van. Han har förmodligen lungor som är en jävla bergset oavsett. Ja. Sen köpte vi ett par dojer till honom också. Men det är så att hans krock skulle vittra sönder under vandringen. Ja. Och schyssta no-name brand dojer. Exakt. Kanske ska jag säga hej till våran guy Tenji också. Tenji, say hello to the camera. Hello. Nasty. So if we disappear, it's this guy's fault. Platsen har börjat. Någonstans runt 3000 meter över havet. Som sagt, det började på 1900 i morse. Så att jag har knatat en bit uppåt. Jag har lämnat guiden och mackan bakom mig. Man är ju rutinerad. Jag ska inte skryta, men man har ju klättrat upp för en och annan trappa i sitt liv. Hoppas jag bara inte går rätt väg. Men jag tror det.
ser trött ut. Så farligt är det inte. Nu har jag lite mer än 1000 meter till att ta. Fast inte idag. Det jobbar vi mer imorgon. Oj. Här framme ser det ut som någon Machu Picchu liknande. Stentrappor, stenmurar. Fan, har Inka aliens varit här också? Måste ringa Carlos, min och krattans guide i Cusco, och fråga. Kom aliens till Nepal också? Eller är det här människobyggt? Jävligt fina vyer i alla fall. Snötäckta berg där uppe. Se om de kommer någonstans. Den är bergsgeten från västerort. Det är det de kallar mig när jag är i byn. Fan, det kanske är så att man får lite hybris här på 3000 meters höjd. Vet du vad som ändå är den bästa med den här utsikten? Det gör nog inte här. Fan vad taskig du är. Oj. Hallå där. Ja, det var lite... Det är lite... Måste hålla värmen på något sätt. Ja. Vi befinner oss just nu 3200 meter över havet. Och det är kallt. Vi tror vi befinner oss inomhus, men vi är lite osäkra. För det är ungefär lika kallt här inne som det är där ute. Vi har ju för övrigt blivit piskade något så ofantligt av en 18-årig nepalesisk tjej i Chicago. Som aldrig spelat poker förut. Hon visste inte ens vad poker var. Nej. Det kändes oerhört deprimerande. Jag kallar det nybörjartur. Nybörjartur kallar jag det. Oerhört mycket nybörjartur. Det ska dock sägas att jag inte var långt ifrån. Men Mackan, vad fan. Oj. Ja, det var riktigt. Herregud, Mackan. Ja, jag vet, det är riktigt dåligt. Har du aldrig spelat kort förut? Här är frågan. Imorgon ska vi i alla fall upp relativt tidigt och klättra vidare. Mm. Om vi överlever natten. Det värsta av allt är att John nu håller på att götta sig borta i Kathmandu just nu. 20 grader och... Någon nice hotellrum liksom. Han ligger där och myser. Han klagade på ont i magen, men det var egentligen inte ont i magen. Han ville bara vila upp sig lite. Det var ju som han sa, han började semester från resan. Ja, exakt. Vi körde på, och här ligger vi. Ja. Ja. Skit ska skit ha tydligen. Men bra då. Verkligen. Ungefär 20 grader varmt på dagen med strålande sol, vilket gjorde att man gick runt i liksom väldigt lite kläder. Och nu har vi nog bylsat på oss allt vi har. Ja, mer eller mindre. Vi har egentligen 2 sängar, men det blir nog skeden i natt. Det blir skeden. Vi har börjat hiken dag 2. Väldigt kallt ute. Det var -5 grader i natt. Och inte så särskilt bra isolerat. Så det var svårt att hålla värmen. Det var snällt uttryckt. Vi har ingenting att klaga på. Nej. Jag tycker det är väldigt synd att inte John är här. Faktiskt. Det här är riktigt majestätiskt. Är det Himalaya eller Himalaya? Jag tror att det är Himalaya. Men om du frågar Viktor Kratz skulle jag säga Himalaya. Skuggan är kallt.
Och jag håller någon slags promenadtakt här, men jag tror jag har någonstans kring 140 pulsen. Wish you were here, Yomi. Wish you were here. Det är cirka 4100 meter över havet. Vi lämnade 3300 tidigare idag. Ungefär 2,5 timmes gång har vi tagit 800 höjdmeter. Det börjar kännas. Framförallt så måste man ta väldigt djupa andetag. The winds are roaring upon the road, always away by mountains call. The winds are roaring upon mountains call. Vi ses senare då. Ha det bra.
Nu har jag alltså nått den lilla byn Gossekunda på 4350 meter över havet. Oj! Eller tydligen hade fel, 4430 meter över havet. Så en bit upp, mitt i Himalaya någonstans. Lite kallt om snoken här. Men skönt ändå. Skönt att vara framme. Går det, Mackan? Va? Vad sa du? Hur går det? Jag behöver mat. Du behöver mat? Ja. Tur att det inte finns något här uppe då. Oof.